Handeln med kvinnors kroppar har ju exploderat de senaste åren. Det handlar om en fruktansvärd kvinnosyn när andra människor, då främst män, tar sig rätten att köpa kvinnor för att tillfredsställa sig själva. Många män lever under föreställningen att de har rätt till sex. Och att det är ju kvinnorna som är till för att de ska kunna tillfredsställa den rätten eller rättigheten. Hundratals kvinnor förs in och ut ur Sverige varje år från i synnerhet Europas fattigaste länder. Plus att vi har ett stort antal barn och ungdomar här i Sverige som också dras in i den här världen. Många beskriver hur de börjar redan när de är runt 11-12 och börjar skicka bilder som de får ersättning för. Och att det sen kan ha utvecklats till att man börjar sälja sex även i verkliga livet. Man ska ha klart för sig att ett enstaka sexköp är ju en liten del i en stor industri där kriminella tjänar pengar på utsatta människor.